Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Håll vår flagg, håll vår flagg. Bra. Akta snön, akta snön, snön. Vad ska jag göra? Kom, kom, kom. Kom, kom, kom. Kom, kom, kom. Bra, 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 iPhone 4 MV3 edition. Nej, jag vänder på nu. Vi loss. Vi kan köra den här. Efter de här är det... Det är ni mot Virre. Och då går man bakom mig också. Zooma in på honom. Okej, kolla på dem längst ner. Stronto. Kolla på Henke dubbelnägg. GT. Vänster. Filmer. Nej, jag tar kort och sen snabbt. Ja, jag har filmat. Längd på flagg, pusha på. Åh, låg, MV3. Ja, har baksen. Hotell, ner i hotell, han möter dig. Han är död, hotell. Vittan barn. Kul. Fint ska dö. Ja, ni på vårt flagg. Vi vann ju med dig. En är bar och en tus. Här kommer en fontän. Nu sitter det längre bakom mäten. Bar, en fontän. Två på vår flagg. Skjut på mig.
Det här är nedvärderande. Nej, det här är rusk. Jag lite. Toppröd, flashad buss. Bar. Flows in you 천천히 더 천천히 내 맘속엔 가